Välkomna till 1001 natt. Jag är säker på att allra flesta som är med mig har sett det här programmet förut. Men för er som är nykomlingar så lovar jag att göra debuten så behagfull och njutbar som möjligt. Första gången kan ju vara lite känsligt. För första gången är jag lite besviken på er. Ingen har skrivit och berättat om sina erfarenheter av massagestavar. Och jag tror inte att det beror på att erfarenheterna saknas. Nej, jag tror att det beror på att ni är för blyga. Men jag förlåter er och jag ska trots allt berätta vad vår testpanel tyckte. Den här guldfärgade var väldigt populär. Den är ju vacker och den är trevlig och den fungerar bra. Men däremot kan den kännas lite kall. Så en kvinna tipsade om att man skulle värma den i varmt vatten innan man använder den. Ett bra tips tycker jag. Den här enkla, släta modellen fungerade också bra. Och alla som provade den hade varit nöjda med den. Även killar. Här har vi då en handvevad modell. Den uppfattades ju som lite lustig. För det första var det ingen som liksom begrep varför man skulle veva. För det gav inga större sensationer. Och sen kändes det kanske lite fånigt att ligga där och veva då. Men annars var materialet bra tyckte de. Men det är mindre populär ändå. Sen har vi den stora modellen. Och de allra flesta tyckte att den faktiskt var för stor. Ett av problemen berodde nog också på materialet som är lite strävt i ytan. Och det gör att det kan bli lite för stark friktion. Sen har vi då den här dubbelverkande modellen. Och en kvinna som tidigare hade använt två massagestavar. Hon tyckte att det var väldigt bra för nu kunde hon nöja sig med en. Däremot var det ett par stycken som inte ens vågade prova den. För de tyckte att den såg alldeles för avancerad ut. Ja, och samtliga stavar kan alltså beställas per postorder. Den här är från RFSU och de övriga från Martin Sweden AB. Kvällens film heter Curse of the Catwoman, på svenska Kattkvinnans förbannelse. Den är relativt nyproducerad med mer avancerad teknik och ljussättning än äldre filmer. Lite tjusigt konstnärlig. Producenten bakom filmen heter John Leslie och han har tidigare varit porrstjärna under många år men nu börjat producera egna filmer. Jag hoppas att den ska göra er vilda av djurisk lusta.